kommit så här långt. Och vi är väldigt, väldigt stolta för er i vår skolledning. Att ni har varit så här duktiga. Men jag vill faktiskt den här gången, nu kommer ni att få tårta och pommack och lite sånt där. Men den här gången vill jag faktiskt också passa på att tacka era lärare. Som jag tror har gjort också en stor insats, eller hur? Ja. Mm. Och det är Elisabeth som ska få en liten blomma av mig för att du gör ett så fantastiskt fint jobb. Tack. Agneta är inte här så jag får väl... Men det är de som gör tidningen, inte jag. Ja, eller hur? Vem gör tidningen? Men jag tänkte så här att nu blir det kanske en Stockholmsresa här för er, eller? Jag vet inte hur ni har planerat. Ja, Kristina, vi är ju fattiga som kyrkoråt. Vi har ju inga pengar. Men har ni något att fråga, Kristina? Om vi alla får...